Det här är vårt bidrag till Musikhjälpen. Hubba bubba grupp grupp grumlingar och... Vi tänkte när vi började hela det här projektet att vi kan ju inte bara komma hem helt oväntat till folk och bara knacka på och be om deras pant, utan vi måste förvarna dem på något sätt. Så då kom vi på det att vi kan ha lappar och lämna ut i deras brevlådor. Och det är de lapparna som vi har bakom mig här. De ser ut så här, och då skrev vi så här. Varje år sedan 2007 har Sveriges Radio, SVT och Radiohjälpen arrangerat Musikhjälpen, som har i uppdrag att samla in pengar till humanitära katastrofer och problem. I år går alla insamlade pengar till rent vatten i slummen. Vi är 3 stycken ungdomar från Vetlanda som vill hjälpa till att skapa mer rent vatten och göra en skillnad för mänskligheten. Under kommande veckor kommer vi att knacka på hemma hos dig och be om dina pantburkar, där pengarna går oavkortat till Musikhjälpen. Vänliga hälsningar Matilda, Alice och Pontus. Så med det meddelandet så kände vi att då är de nog förvarnade. Och sen var det bara att börja dela ut. Sen när vi hade delat ut alla lappar ordentligt, då var det dags att knacka på hos folk och fråga om deras pantburkar och deras bidrag till att barn i slummen har rätt till rent vatten. Och vi har fått så ofantligt mycket pantburkar och kanske runt 20-30 kassar, stora sopsäckar fyllda med burkar och flaskor. Så det är helt otroligt, folk är väldigt givmilda och så. Sen har man ju, det har varit dålig timing många gånger. Det är många som har precis varit och pantat eller lämnat ifrån sig panten. Men det är, så är det ju ibland. Sen så det här med att vi är experter på att panta. Det råder ingen tvivel om. Alltså, vi är så grymma på panta. Vi har fått in timingen precis hur man lägger in, tar ut, lägger in, tar ut. Ja, det är underbart. Vi är fantastiskt bra på det. Sen så, man drömmer ju dock om pantljudet. Man drömmer liksom att så här, ja, det klassiska ljudet i alla fall. Det är verkligen så man drömmer. Så nu är det så skönt att vi har gjort klart allting. Och ja, det har varit en fantastisk resa att få göra allt det här tillsammans med Matilda och Pontus. Flaskans väg från Pontus. Vänta. Förutom allt det här med panten så har vi faktiskt fått hjälp av pressen också. Både VP och P4 Jönköping har velat ha en liten bit av oss. Så det gav en liten små skjuts faktiskt. För då var det så här, ah, men shit, jag såg er i tidningen. Vilket var kanon. Och sen så skulle vi faktiskt åka ner till Malmö. Och den resan, alltså kvällen innan, jag kunde inte sova. Jag kunde verkligen inte sova. Det var så, här, så mycket tankar som snurrade i huvudet. Så här, hur mycket har vi fått ihop? Hur kommer resan gå? Kommer vi få träffa någon där inne i buren? Eller kommer vi inte få göra det? Vad har vi fått ihop? Och vi vill bara så här, fan, hur mycket har vi fått ihop för att kunna hjälpa de här barnen i slummen? Att få rent vatten. Det var den stora frågan. Men det var en fantastisk resa ner till Malmö. Vi hade var Pontus som låg och sov typ. Han sa, nej jag sover inte, jag vilar bara ögonen. Alice satt och sjöng och jag satt och drack energidryck efter energidryck efter energidryck. Men vi kom fram och solen gick upp över Malmö så här, precis när vi närmade oss staden. Det var hur fint som helst. Och hur det gick sen? Det får vi se. Ja, vi har precis kommit fram till glasburen och Musikhjälpen i Malmö. Yay! Hurra, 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 hurra! Vi gjorde det, vi gjorde det, vi gjorde det! Vi har lämnat in 6 stycken bussor fyllda med cash. Massor av cash. Och vad tycker vi om cash? Det cash is king! Och nu håller de på och räknar dem. De var tvungna att kontrollräkna dem först. Ja. Så vi får inte göra någonting än. Nej. Men! Klockan om några timmar så kommer vi få gå in i buren. Yes, vi kommer vara där bakom. Kolla. Ja, och så nu är det väl bara till att vänta. Ja, det där tråkiga som vi gör. Ja, vad väntar vi då?
Hej. Nu kommer det in lite välkomna, folk här. Hej. Hej och välkomna. Varsågod att ta en mic. Tack, tack. Vi har 3 stycken journaliststudenter som har kommit hit till Glasburen. Vad kul att ni har kommit. Ja. Vad har ni hittat på då? Vi tänkte så här, ingen av oss kan sjunga eller spela musik. Det har inte hindrat mig. Nej, det finns många som inte slutar trots det. Så vi gick runt i Håsbybrunn och samlade in pantburkar i alla hushåll. All right. Coolt. Vad cool. Coolt. Det är inte så stort som det verkar. Det är väl 730 pers som är folkbordförda där. Så. All right. Så ni har liksom verkligen länsat stället på alla liksom returburkar och flaskor och grejer? Ja, vi har försökt i alla fall. Mm, men det, jag kan tänka mig att folk blir rätt glada när ni kommer och tog emot deras, så att säga, skräp. Mm. Ja, speciellt när det var kallt ute fick vi gå in och värma oss lite också. Så de var väldigt snälla och Var mysig. Kylarna var till vår fördel. Första gången vi var ute och samlade pant, då var det plus och ingen snö. Och då fick vi inte in så mycket. Okej. Okay. Men sen kom snön och så blev det väldigt kallt. Och, då... och folk stannade hemma. Ja, så folks lathet har jobbat till er. Folk är hemma och sen så folk tycker lite, ni får lite sympati för att ni är ute i kylan. Ja, ja absolut. Det är grymt ju. Ja. Men hur länge tog det att samla in? Ja, alltså vi började väl för 3 veckor sedan. Och sen så har vi väl samlat ihop 4-5 kvällar. Okej. Okay. Oj, vi har varit... minst. Jag tycker det är fantastiskt att ni satt igång, alltså att ni var så ute så långt god för, tid. Ja, vi tänkte på det här redan förra året. Cool. Så då kände vi att nu är det dags i år. Ja. Och är ni kvar i Håsbybrunn nästa år? Nej. Nej, då har ni gått ut. Men dit ni än kommer kanske ni drar igång något projekt där. Mm. Vi har startat en trend. Vill ni veta hur mycket ni har samlat in? Jättegärna. Väldigt gärna. All right, håll i hatten. Ni har dragit in alltså Matilda Pontus och Alice från Ädelfors folkhögskola i Håsbybrunn. Håsbybrunn. Ni har dragit in 4632 kronor! Det är fantastiskt jobbat alltså. Ni är sjukt många burkar alltså. Mm. Ja, det var väldigt många burkar. En del hade ben också. Man hade legat ett tag in. Yeah. Men de sprang inte iväg. Så Nej, ni fångade dem. Ja. Mm. Tack så hemskt mycket. Ha en fin jul och tack för att ni bidrar till Musikhjälpen 2012. Tack själva. Det är jättebra jobb. Tack så mycket. Tack.